Tidigt på morgonen den 16 november 1954 pågår ett intensivt sökande norr om Stockholm. Tumba-Tarzan Rolf Johansson greps idag klockan 8.25 på Stocksundsbron där han i en stulen bil tillsammans med sin yngre broder Olle körde rakt in i en radiobilspärr. Det var radiopoliserna Torsten Pålsson och Anders Öst som först fick kontakt med Tumba-Tarzan. Kanske var tur att ni inte hotade honom med pistol. Ja, det tror jag säkert att det var, för att har vi kommit med pistol då har han ju... En sån där, det vet man ju inte. Han är ju, kan ju vara desperat. Och har vi kommit med pistol så kanske mycket möjligt. Att han också mött med pistol. Pistolen var laddad? Den var laddad och det fanns skott i loppet där. Och skjutklar. Osäkrad. Och där fanns ju diverse saker i de där fickorna. Från en liten knippa med patroner till smörgåsar. Det måste väl ändå ha varit en svår sista vecka för honom. Ja, efter vad han sa så hade det varit ganska svårt med kylan, särskilt, och sedan blötan. Och det kändes ju på kläderna också att det var ju blött och sytt allting som han hade på sig. Men han vågade sig ändå på försöket att ge sig igenom. Ja, han tänkte sig väl söka sig söderöver och sen tog han chansen i morgonrusningen och skulle försöka klara sig genom stan, men det lyckades inte. Det blev istället spärr för honom. Jag kan ju komma ihåg sen jag var liten då hur min mor läste ur Bibeln och det var ju ordspråk som man la på minnet, och exempelvis att en broder föds till hjälp i nöden, eller vad det nu var formulerat. Och sådana saker alltså. Och det där försökte man ju att leva upp till. Han hette Rolf Johansson och var den äldste av tre bröder från Tumba. Alla hade hört berättas om hans äventyr i de stora skogarna runt omkring Stockholm. Och om hans förmåga att gång på gång jäcka polisens allt intensivare ansträngningar att gripa honom. Han hade blivit 50-talets mest omtalade brottsling. Vem var han? Man kände att man själv mer eller mindre försökte att hitta en identifikation med Tumba-Tarzan. Det vill säga, han hade inte vistats någonstans i periferin i Smålandsskogen, utan han fanns verkligen i den skog där man själv fanns som grabb. Det fanns ju, det var två stycken halvgudar som jag tyckte kan sägas regera över varsin ände av himlen i Botkyrka kommun den här tiden. Och den ene var Sven Tumba Johansson som satt i den blåaste sfären någonstans med sin hockeyklubba, och i den andra satt Tumba-Tarzan med sin kofot. Rolf såg ju väldigt bra ut för den tidens sätt, med sitt mörka hår och sina mörka lockar och mörka ögon också. Känsligt ansikte, lite drömmare, romantisk typ kan man nästan säga. En Don Andersson nästan, med en känsligt ansikte. Och hade ju också en väldigt vacker röst som man också kunde använda både när han läste och när han sjöng faktiskt. Det var väl inte bara flickorna som föll för honom. Han var man ville gärna leka med honom. Han var en väldig kamrat. Man ville gärna ha honom som lekkamrat. Det kom igen jämt det där. Han var bussig, vänlig och han var rar på något vis. Det var han. Han var mycket musikalisk och tog fiollektioner för en konsertmästare som tyckte att han skulle bli solist. Många berättar om det mjuka, nästan kvinnliga i hans sätt
och om hans ovanliga förmåga att få kontakt med djur. Han gjorde värnplikten som hundförare, togs ut till prickskytt och slog det lokala rekordet på 100 meter löpning. Men det var ju en drömmare och en sökare, och han hade väl tänkt att bli författare egentligen, vet jag att han sa på den tiden. Genom de tjocka glasrutorna kunde jag se hur det började hända något ute i naturen. Dag för dag blev grönskan som spirade där ute allt djupare i färgen. Jag kommer ihåg hur det var att gå barfota i gräset och på barriga stigar i skogen. Bilder ur det förgångna drog förbi och mina sinnen uppfattade de olika dofterna från lövsprickningstider. I varje cell inom mig brusade lusten till liv och frihet. Sagan, myten eller legenden om Tumba-Tarzan, som den skulle komma att berättas av journalister och av den allmänhet som inte närmare kände bröderna, den sagan börjar en varm majkväll 1954. Den kvällen blir Rolfs längtan efter frihet och efter hustrun Alice allt för stor, och han flyr från sin fängelsecell genom att från andra våningen ta ett språng rakt ut till en kraftig björk. Hon ville vara tillsammans med honom, och annars så skulle det vara slut mellan dem. Och Roffe valde då att rymma, för att han tänkte i första hand på barnen. Han ville att försöka att hålla ihop familjen, och räknade med att får vi några månader tillsammans här på sommaren så blir väl allt bra igen. Den äldsta brodern i den beryktade Tumbaligan är åter i farten i skogarna runt Södertörn. När han för 2 veckor sedan rymde från en fångkoloni i Vångdalen hade han mindre än 1 år kvar av sitt straff. Rymlingens fru har varit borta från sitt arbete en längre tid, och ingen vet var hon finns. Rolf Johanssons vänner har för polisen uppgett att hans rymning av allt att döma beror på att han inte kan leva avskild från sin hustru. Han är svartsjuk. Paret har tillsammans 2 döttrar som tagits om hand av äldre släktingar. I Tumba fanns ett pappersbruk med stolta traditioner. Idylliska villagator blandades med framväxande industrier. Som i många andra svenska samhällen hade man börjat riva det gamla för att bygga nytt. Man trodde på tekniken. Man trodde på framtiden. Det var också ett samhälle med en bestämd rangordning. Direktören på pappersbruket och provinsialläkaren stod högt upp på listan, följda av ingenjörer och arbetare på bruket, medan vanliga fabriksarbetare och småbönder stod längre ner. Där stod ju då familjen Johansson väldigt långt utanför. Därför dessutom så bodde de ju inte centralt i Tumba, utan de bodde då ute i utkanten då utav samhället. Ja, det är ju senare i sammanhanget när jag som socialpraktikant i kommunen tog del utav de här protokollen från barnavårdsnämnden och det var ju en nämnd då. Så jag förstod vidden utav den nöd som faktiskt de här barnen levde under och deras föräldrar. Det som jag då ryktesvis hade hört, det såg jag ju då i protokollen, att det var alldeles fruktansvärt faktiskt. Rolf, mellanbrodern Sune och Olle hade vuxit upp i en liten stuga i en torp, belägen alldeles i kanten mellan samhället och storskogen. Pappan Eskil Johansson var arbetslös skräddare. Mamman Amanda
hade fött och fostrat 3 barn i ett tidigare äktenskap. Båda föräldrarna var svårt sjuka i TBC. De betraktades väl då ungefär som tattare nästan ungefär, eller pack som man sa. Och det berodde ju då bland annat på att de tillverkade då ja, pappersblommor som man gjorde på den tiden till jularna vid, ja, vid kräpppapper och sånt där och sålde vid dörrarna, och det ansågs ju inte heller då fint faktiskt. Överhuvudtaget då att man, ja, att pappan då i den familjen inte arbetade, vilket han ju inte kunde då på grund av sjukdom. Jag har funderat så mycket över naturens harmoni och den disharmoni och oreda som råder i civilisationen. Och jag har förvånats över att en varelse som anser sig stå högre än andra just är den som sprider skräck och lidande bland sina medlevande. Det var ju så att vi livnärde oss ju på att plocka bär, blåbär och lingon, som såldes sedan till Söderby sjukhus och länssanatoriet och andra vårdinrättningar på trakten. Och det var ju likadant, det här var ju säsongsarbeten liksom. Det var ju, vi hämtade, plockade mossa, renlav till renarna på Skansen och björnmossa till kransar som levererades i Stockholm till blomsteraffären. Ja, vi drog oss fram på det viset. Mellan varven då så blev man tvungen att göra inbrott i någon källare eller någon sommarstuga. Skadegörelse gjort på i sommarstugorna och på brottsplatserna. Det var ju typiskt för när de här entorparna, som vi kallar dem för, hade varit i farten. De gjorde inte mera skada än de behövde för att komma in och för att komma åt och tillgripa de saker som de eftertraktade. När han väl satt i ett kök i någon sommarstuga i Mälardalen så tog han för sig lite beskedligt utav de konserver som han hittade i skafferierna. Och han hällde också gärna upp en nubbe ur ett kvart i brännvin som kunde tänkas finnas där. Efteråt så torkade han av bordet och diskade. Och han skrev en lapp som han la på bordsskivan där han bad om ursäkt för sitt tilltag. Och han förklarade med några korta termer att detta var vad han hade tvingats till. Och det var ju också en devis som präntades vid den här tiden, nämligen den att Tumbatarsan ju hade råkat på glid med samhället på något sätt. Han hade inte möjlighet att klara sig rent ekonomiskt, och därför istället för att tigga så valde han att stjäla. Tre bröder från Tumba häktades under midsommarhelgen misstänkta för en rad ouppklarade inbrott i sommarstugor runt om i Södertörn. Samtliga tre visar god familjesammanhållning. Ingen har erkänt något inbrott utan att försäkra om att han gjort det ensam. På det sättet har det kommit att bli fler erkännanden än inbrott. Överstekonstapel Lars Bertil Hedberg i Tumba förklarar att bröderna med största säkerhet kommer att dömas till kännbara fängelsestraff. Det gällde ju bara att komma ut och försöka rymma så fort som möjligt därifrån, för det var ju rena döden att sitta där. Jag blev inlåst i en källarskrubb, alltså där man knappt såg handen framför sig. Där satt jag i 7 månader, alltså man var ju nästan blind när man kom ut. Så att det var ju bara tanken att man skulle ut, alltså att överleva. Det var väl så att han de höll på med förhör med honom, alltså.
Och så det var en paus i förhör. Sen satt han där ute i köket, eller pentet. Och så var det ett fönster som gick mot baksidan utav polisstationshuset. Men jag hörde att de ropade, nu stack han, nu stack Olle. Alltså, där stod fönstret öppet, jag kom in i köket, där stod fönstret öppet och han var borta då. Och det var ju uppståndelse då, och då skulle vi ut och springa, skulle vi springa efter honom då, försöka få tag i, men han hade fått ett ganska bra försprång. Vid en ny vallning i ett sommarstugområde i Grödinge rymde ytterligare en av bröderna i den så kallade Tumbaligan. Polisen koncentrerar sig för närvarande på att kamma igenom brödernas gamla tillhåll i Tumbaskogarna. Hittills har spaningarna inte läckt till att man fått upp något hållbart spår efter rymdingarna. Det hände ju ganska ofta att vi gjorde husrannsakningar hemma i Rolfs, Olles och Sunes föräldrahem som heter Entorp. Det låg alldeles vid skogskanten och det var ett totalplanshus som jag inte kommer ihåg, något gammalt torp. Ja, i varje fall så blev det, när det var någon då, det var spaningsledaren eller, ja, i samråd så räknade vi ut att vi skulle försöka ta Olle på ett raffinerat sätt och... En tidigt en morgon så åkte vi upp dit en massa folk. Och då hade vi kommit överens om att Börje Karlsson, en kollega till mig och jag, vi skulle ligga på den här vinden i uthuset och spana över huset. Jag och en kollega som heter Roland Pettersson skulle gömma oss då på vinden i det där uthuset. Där fanns det ett av de där utrymmena, vindsutrymmena, fanns det en liten fönsterglugg som vette mot bostadshuset där man såg köksfönstret där vi räknat att Olle tog sig in. Och jag vill minnas att det var Rolf vi letade efter den gången. Eller om det var Olle, det jag kommer inte ihåg riktigt. Och när Olle då vi räknat kom, då skulle en man springa till sommarstugan och ringa till Hedberg, alltså till spaningsledaren då. Så att, och så skulle de då köra upp med bil då fort. De låg ju i beredskap då och köra fram på framsidan av huset och liksom då skrämma ut Olle för att komma med ryslig fart då. Och så skulle vi passa baksidan då. Vi hade varsin K-pist, Pettersson och jag, så räknade med att Olle var beväpnad så vi kunde övermanna honom och skulle resa vapen. De stängde dörrarna efter oss, sköt igen dem. Och när de andra var färdiga så gav de sig iväg därifrån platsen och vi var kvar. I alla fall så låg Pettersson och jag i det där lilla utrymmet, platt på magen där. Det var väldigt lite utrymme och blodde ut genom det där fönsterglöggen där. Och vi fick ju inte, det var ljus då, en sommarnatt, så att vi fick ju vara rädda för att röra oss för mycket så att de skulle kunna se inifrån Entorp att det var någon där. Men det dröjde inte många minuter förrän Rolfs mor kom ut och började ropa att han kunde komma fram. Och det var, jag hörde det, att hon muttrade för sig själv där nere att, om haspen. Är någon här? Är det någon här? Olle, skrek hon. Är du där? Olle, skrek hon flera gånger. Du kan komma fram nu, för nu polisen har åkt. Men vi svarade naturligtvis inte, utan vi tänkte hon kanske sticker. Men det gjorde hon ju inte. Hon kom knallande upp för trappen till vindsutrymmen. Där hon fick se fötterna eller stövlarna på oss som vi låg där på magen med våra k-pistar. Nu kan du komma fram så, men det var ju inte rätt person som kom fram, utan det var ju två poliser som kom fram istället. Då var vi avslöjade. Det var ju inte någon idé att fortsätta. Det var bara att ta k-pistarna och knalla hem. Vi hade ju ingen bil, så vi gick då mitt i natten från Skäcklinge till Tumba polisstation. Sommaren 1952 var inte första gången bröderna efterspanades av polisen.
Första gången polisen sökte dem var 1940. Då var Olle 7 år, Sune 10 och Rolf 14 år gammal. Mina föräldrar hade väl blivit förvarnade om det där på något sätt, så att min far och Sune och jag och Rolf, vi gick ut i skogen och gick runt på dagen där det började bli fram på kvällen. Så kom vi hemåt igen. Och jag minns även att min mor hade liksom fått order av min far att de skulle vissla i en så kallad tjäderpipa som man lockar på tjäderungar med. Ifall de var där då ifrån polisen. Men det var inget... Vi hörde aldrig någon signal, så vi gick framåt mot torpet och det blev helt plötsligt omringande där. Hur det gick till vet jag inte, men rätt bra fick jag se att min far hade handbojor på sig. Det minns jag mycket väl. Och den här ordföranden i barnavårdsnämnden, hon höll mig alltså och släpade mig med då. Och vi gick hem till hennes bostad i Tumba och väntade på taxi där. Och Sune följde, var någon polis som höll Sune, alltså vi fick följa med dit då. Sen var det taxifärd därifrån till Norrtälje barnhem. De här barnen visste att fadern faktiskt skulle läggas in på sjukhus och man, efter jul, och man ville ju, ja, han ville naturligtvis komma hem när det var jul till sin mamma och pappa. Man avslår det och pojkarna då rymmer från barnhemmet, men de tar då faktiskt en postanvisning då för att kunna köpa till en, ja, köpa en tågbiljett, och de kommer så långt till hemmet dör, då är polisen där och rycker dem alltså ur armarna på föräldrarna. Så de fick inte ens en gång komma in i huset och hälsa på sina föräldrar. Utan polisen tog de här barnen under oerhört, vad ska man säga, förmjukande former. 12 år senare, 1952, har bröderna åter rymt. Den här gången ur ett fängelse. Och nu tar det några månader innan polisen lyckas gripa dem. Det blir nya rättegångar och förlängda straff. Våren 1953 rymmer de på nytt, för att ännu en gång gripas framåt hösten. I början av 1954 sitter alla tre i fängelse, ända tills Rolf rymmer i maj. Vi hade väl 200-300 timmars övertid den sommaren, som bland annat, lite största delen kanske ska jag säga, var efterspaningar utav Rolf och hans fru och bröderna. Det var det allra mesta. Sen var det annat jobb också. Man kunde hålla igång ifrån lördag morgon klockan 8 till måndag kväll klockan 17 i ett streck. Det blev lite mycket ibland. Den 30 maj bryter Rolf sig in i ett torp vid Ådran. Bytet blir 17 konservburkar, 2 ficklampor och en beige reseradio. Den 2 juni gör han inbrott i en sommarstuga vid Rikstens gård. Han stjäl 2 regnställ, 1 reservarpenna och 3 böcker. Världsfakta, en deckare och en kåserisamling av kardemumma. Hjärtats nyckel heter sång. Den 15 juni slår Rolf och Alice läger vid Grindsjön.
De har nu hållit sig undan i 5 veckor. Börjar känna sig säkra och stannar här i flera dagar. Under tjänstgöringstid så fick vi besked till polisstationen i Tumba att någon hade hittat tält nere i Gröding. Roffe hörde dem på långt håll när de kom. Så han tog alldeles med sig och gick en bit in i skogen. Och där stod de och väntade. Polisen omringade tältet. Och det var just när överkonstapel Hedberg som jag talade om tidigare som förde befälet där. Så han stod framför tältet och om jag inte minns fel så hade de kulsprutepistoler med sig då också. Och han skriker en order åt dem att de skulle komma ut i tältet då. Men det kom ju inte ut. Det fanns inget tält. Så han går fram och öppnar. Tittar, då fanns det ju ingen där. Och då bestämde vi det att Gösta Svensson skulle stanna kvar vid det här tältet. Och bevaka det. Under tiden som jag gick ner till bilen för att skaffa fram folk. Vi tänkte att de kan ju komma tillbaka, då behövs det mera folk. Jag tar dem. Under tiden så går Roffe fram då till tältet och river tältet alltså. Och lägger alla saker som han hade där i tältet och tar det på ryggen. Och så går de därifrån alldeles och Roffe. Och de klättrar upp för ett berg. Och så tänkte han väl det Roffe att det är ingen idé att gå längre alltså för att de har ju spridit ut sig överallt här i skogen så jag stannar här på berget. Så där satt de och det gick väl en tid där så var de hungriga. Han började visst att grädda pannkakor där Roffe. Då är det en polis som... Efter vad jag hört efteråt hade känt lukten då, pannkaksos. Så han hade klättrat upp för berget där då, och kommer upp där då och överraskar och får alldeles där berget. Och jag gick ner för berget och när jag hade kommit ner för berget var det kanske 100 meter ifrån där Svensson låg eller satt, vilket han gjorde där uppe. Så hörde jag att det började på att smälla och det förstod jag att någonting hade hänt. Roffe springer runt en bergklack och tar skydd bakom där alltså. Han var ju beväpnad Roffe, han hade också en pistol. Och då sprang jag tillbaks upp mot platsen där Svensson och tältet var. Och när jag hade kommit upp en bit i backen, då såg jag en man komma från vänster med en pistol. I färdigläge så här liksom. Mot den plats där jag visste att Svensson fanns. Och jag hade ju aldrig sett Rolf någon gång i verkligheten förut. Men jag hade sett foton av honom, så jag kände igen honom på det. Fast det var långt håll. Och... det smällde ju där uppe så jag tänkte att här är det bäst att skjuta så att... och det var ju uppförsback och jag hade sprungit och dåliga vapen hade vi ju. Så att det var inte undra på att jag inte träffade. Alldeles för chockad fortfarande så han fick gå fram och ta henne i armen och nästan bära henne med sig därifrån.
Men de lyckas ta sig därifrån platsen. Rolf han försvann sen i alla fall. Och jag sprang upp till min kollega Svensson som stod där uppe. Och då talade han om att Rolf hade skjutit på honom. Och som bevis för det så visade han upp en stekpanna som det var hård. Den äldste av de tre bröderna i den så kallade Tumbaligan, 28-årige Rolf Johansson, försökte på tisdags eftermiddagen med 5 skott skjuta ner polisman Gösta Svensson Tumba. Han tömde hela sitt magasin och måste därefter retirera. Johanssons fru, som är några år yngre än sin man, hade redan kapitulerat för polisen men togs med våld från platsen av Johansson. Stadspolisen, Huddingepolisen och Tumbapolisen med förstärkning av polishundar från Stockholm håller nu på med att försöka spåra den desperata rymningen. Jag begrep ju att det tidningarna skrev det var för att sälja. Och att det inte alls var så farligt och de poliser som råkar komma i närheten av honom behövde inte vara rädda för han har inte gjort dem illa. Sen så visade det sig att det här stekpannan som var skjuten i, det hade Svensson skjutit själv i. För att det var inte samma kaliber på det vapnet som Svensson hade och på det som Rolf hade då. Och hur Rolf hade skjutit det kommer inte jag ihåg. Om han hade skjutit överhuvudtaget, det minns jag inte. Men det hade hört en hel del skott upp från, det var därför jag sköt. Men det var väl kanske tur jag träffade inte. Och... Det blev klart bevisat genom kriminaltekniska att det var hans pistol som hade avlossats mot den här stekpannan. Och snacka om desperata människor. Det har alltid sagts att Roffe Tarsan då var en desperado. Men här finns det ju klara bevis för vem som var det desperat. Att döda ett djur har jag inte tidigare jämfört med brodermord. Men jag gör det nu. Jag anser mig inte ha rätt att döda. Den gud som kallas kärlekens har inte givit mig tillåtelse att mörda mina medvarelser. Ingen av bröderna hade någonsin brukat vapen mot någon annan människa. Och Rolf friades så småningom helt från misstanken om att ha skjutit mot polismannen. Men tidningsrubrikerna var stora och ryktet om hans farlighet spred sig. Vi var ute massor av gånger och letade. Om det nu var efter dem eller vilka det var, det vet vi inte. Men det uppgavs ju allt att det var Rolf. För att folk blev ju som galna i trakten där. De tog ju fram sina bössor och sköt efter dem de såg. Och det var ju inte alltid säkert som det var Rolf de sköt efter. Det kan ju mycket väl vara någon annan. Det sades i allmänhet att han hade ett väldigt gott handlag med hundar. Så de här hundarna som användes vid hans efterspaningar bland annat, de kunde han liksom prata med och han fick dem att vända om till och med. Han kunde djur överhuvudtaget. Och kände hans förföljd så kunde han springa i en älgs spårlöpa till exempel. Om man upptagade en älg som han skrämde på flykten så försökte han hänga på så länge som möjligt. För att de hundar som fått upp vittringen på honom, de började istället lukta älg. Va?
Och därmed så kunde han då säkra sin rymning. En annan metod var att man sprang på en berghäll som var belyst av solen. För då skulle vittringen försvinna inom 15 minuter. Terrängen är utomordentligt svårframkomlig och det hela blev ungefär som att leta efter en nål i en höstack. Höga berg, djupa raviner och milsvida snåriga skogar gav och ger väl fortfarande Tumba Tarzan ypperliga möjligheter att hålla sig dold. Han bär heller inte sitt smeknamn för intet. Han är stark och vig som en panter. Nej, vi fick ingen kontakt med dem i de här trakterna, utan det var bara... Vad folk ringde in och talade om och de inbrottna vi var på. I övrigt så såg vi aldrig röken av dem någon gång. Men jag, för min del så var jag var aldrig med någon gång när vi fick tag i dem, utan de var alltid borta. Det var tomt när vi kom dit. Från hela Södertörn strömmar meddelanden in till polisen att Tumba-desperadon Rolf Johansson och hans hustru har iakttagits. Stadspolisen, som övertagit huvudansvaret för efterspaningarna, undersöker varje uppslag, men Tarzan jäckar fortfarande alla ansträngningar att bli fasttagen. Ända nere från Nyköpingshållet anmäler personer att de sett desperadon. Firman Ostermans har ställt helikopter till förfogande och stadspolis och militär ligger hela tiden i beredskap att rycka in om det kommer ett tillförlitligt bud om var rymningen befinner sig. Tipsen till polisen strömmar nu in från hela landet. Samtidigt som goda vänner hämtar Rolf och Alice i skogen och gömmer dem i en lägenhet i Bagarmossen. Vi tyckte synd om honom. Så det var inte så märkvärdigt om han skulle få hjälp. Det var ju som sagt ingen stor bo. Tumba Tarzan har ett sjukt djurs hela känslighet. Han sover på helspänn med pistolen vid sidan. För det minsta ljud, en kvist som knäcks eller en sten som sparkas till, vaknar han. Han är dessutom en så vältränad skogsman att det verkar omöjligt att fånga honom genom att förfölja honom. Hör han spaningspersonal klättrar han lugnt upp i ett träd och sitter där tills spaningskedjan dragit förbi. Och då, i och med att han kom så nära rent geografiskt, så trängde han också in i hela vårt livsmönster, vårt sätt att tänka och leva. Och därför så var det fullt naturligt att när man såg ett spår ur ett grävningsgryt, så föreställde man sig att antingen Tumba Tarzan hade legat där och övernattat när det var 13 grader kallt ute. Va? Eller så hade han då förvandlats till ett djur, kunde somliga säga. Han hade förvandlats till en grävling eller till en räv. Och i vissa fall också till en gråsparv när det började hetta till. Då kunde han genomgå de här förvandlingstricken. Men han var ju en blandning då för oss av just vanlig människa och någon form av gudaväsen. I början av hösten tror sig Rolf och Alice har blivit igenkända i Bagarmossen och vännerna kör dem till skogarna norr om Stockholm. Olle har avtjänat sitt fängelsestraff.
fått anställning på Strängbetong i Liljeholmen och besöker dem flera gånger med mat och pengar. Han stjäl också en motorcykel, en 125 kubikare av märket Rex, som han ger till Rolf. Rolf undviker att begå nya inbrott och han och Alice håller sig hela tiden på samma plats. Ett väl kamouflerat tält i ett litet skogsparti intill Dillingeby, inte långt från Norrtälje. Det blir en kall höst och Rolf och Alice är trötta, våta och förkylda. Alice vill flera gånger att de ska ge upp. Men Rolf vägrar. Han kan inte tänka sig att gå tillbaka till fängelset. Och han är övertygad om att polisen arrangerat falska bevis i samband med skottlossningen. Och att han kommer att fällas för ett rånförsök. Tidigt en morgon så kom han till Bagarmossen på den här motorcykeln. Och då hade Alice gått ifrån honom alltså. Och försvunnit bara. Hon hade väl inte förstått det där från början hur hårt det var att leva ett sånt liv ute i skogarna och vara jagad. Så hon hade kommit på andra tankar då och stack ifrån honom helt enkelt och anmäldes hos polisen. Rimbopolisen konstaterade igår att det näste som påträffades i Dillingeby utanför Norrtälje utnyttjats i flera månader. Tältet var täckt med granris och i det närmaste osynligt från bara några meters håll. För att kontrollera om han eventuellt blivit upptäckt hade Tarsan spänt en sytråd i en vid ring runt tältet. Rolf är villrådig och överväger att själv överlämna sig till polisen. Tillsammans med Olle beslutar han att först åka tillbaka till tältet i Dillingeby och hämta de saker som finns där. Inte långt från platsen blir de upptäckta av polisen, tvingas överge Olles bil och fly in i skogen. Stadspolis med spårhund och lokala polisstyrkor jagade hela natten Tumba-Tarsan och hans förmodade kumpan i skogarna runt Norrtälje. Trots det stora uppbådet lyckades rymmaren under veckohelgen återgå under jorden. Det var en bondgård då, vi gick förbi och tittade in i vagnslidret. Där stod det två bilar. Den ena bilen satt nycklarna i. Det var ganska brant upp förbi boningshuset ifrån det här vagnslidret där. Så att vi kunde inte starta bilen heller, för då hade de vaknat räknade med, för att man var tvungen att åka förbi. Det är klart, vi hade väl hunnit därifrån om vi hade startat, men polisen hade ju blivit larmen. Så vi sköt den där bilen upp för backen där. Jag minns en av oss fick ta en planka då och sätta under, så man fick fram den en halv meter i taget. Och jag gick vid ratten och styrde där, minns jag. Och när vi kommer precis på backkrönet så öppnas fönstret på övervåningen och en gubbe skriker att i helvete håller ni på med, skriker. Vi sprang ut över ett gärde där och då small det ett eller två skott och det var hagelskott alltså. Han sköt med dubbelbössa efter oss, men det var ju så långt avstånd så det var ju ingen farligt på något sätt. Men i alla fall när vi kom ut på det här gärdet så var det sankt där ute och lite is. Och en av oss åkte igenom den där isen, jag tror det var Roffe nu. Jag minns inte, jag tror det var han, för att jag har ingen minne av själv att jag var våt. Mina tunga och stela ben ville inte mera. Allt inom mig krävde att få falla ihop. Domna bort i något torrt och varmt.
Men i allt detta uttröttade, genomblöta som var jag, vakade självbevarelsen, livsviljan. Stadspolis från Uppsala och Stockholm rekvirerades under måndagen till Norrtälje polisstation sedan man fått bevis på att Tumba Tarsan och en okänd medbrottsling försökt stjäla en bil från en lantbrukare i Malsta utanför Norrtälje. Roslagen har spärrats av och praktiskt taget hela Upplands polis deltar nu i jakten efter Tumba Tarsan. Och så fick vi larm. Det var en tjej som hette Barbro Flokvist som satt och lyssnade. Vi har polisradio på tidningen. Och då hade de sagt i Norrtälje polisen att nu har stuckit en stulen bil mot Stockholm. Och troligtvis var Tumba Tarsan med. Och vi kastade oss i våran reportagebil där vi hade polisradio och kunde lyssna hela tiden. Och så åkte vi ut mot Danderyd kyrka och precis där gamla vägen gick mellan Danderyd kyrka och Nils Poppe hade en kåk där. Då fick vi se den här bilen med numret och allting. Och då såg jag direkt att det här, där sitter ju Roffe och kör bilen. Så då sa jag åt dem det han. Ja, då, och då chauffören gjorde en praktvändning på vägen och så vi efter så vi låg som bil efter honom. Och sen tänkte man inte så mycket på det, men tänkte, vad fan tar de inte killarna för nu då? Nej, de väntar. Polisen misstänkte att det var Olle som var Rolfs kumpan. Man ville inte stoppa brödernas bil så länge det fanns ett skogsparti i närheten, där de på nytt skulle kunna fly undan. Därför väntade man ända tills man kom ut mitt på Stocksundsbron, där man upprättat en spärr med flera polisbilar. Ja, jag minns ju mycket väl. Alltså, jag var ju inte vidare pigg på att krypa in i en cell. Utan jag sprang fram till broräcket där och tänkte hoppa. Men det var ju is under där, så att det var samma som döden att hoppa ner där. Jag var väl jävligt spänd och när vi kom fram till bron, eftersom vi då hade larmat polisen och inte tyckte att de gjorde något, så var vi uppe i varv vi också. Men sen då när de stannade på bron, som sagt, då var ju jobbet så pass viktigt, så då la man bort sin känsla och allting för att man kanske kände killar och sånt där. Så vi blev ju tagna där på bron, och vad jag dessutom minns, det är just en av tidningsbilarna. Det var den här Barbro Flodström, tror jag hon hette, för någon av tidningarna. Hon stod där och hånskrattade och sa något spydigt skit alltså, till oss när vi blev tagna där. Det glömmer jag aldrig, ja. Precis som att man trodde ju tidningarna liksom stod på våran sida, men så var det inte alls, utan det var inte på det viset. Olle Johansson dömdes till 2 års straffarbete.
Rolf Johansson friades från anklagelsen om dråpförsök, men dömdes för bland annat hot mot tjänsteman och ett hundratal sommarstugenbrott till 3,5 års straffarbete. Alice Johansson dömdes till 10 månader villkorligt. 1955 skildes makarna. Och det är inte så konstigt om man är jagad och sitter i fängelse, för det tror jag han tog hårt. Fast det märkte jag inte, men att han varit hårdare mot samhället. Men innerst inne så var det samma människa, samma utstrålning, samma själ. Men hårdare, det vart han. Vi gjorde honom hårdare. Samhället gjorde honom hårdare. Man blir väldigt intresserad av den beläste Tumba-Tarzan på något sätt. Det framskymtar ju på många håll att han studerat vetenskapliga avhandlingar av olika slag. Och bara rätt att han flitigt citerar tämligen svåra dikter. Han har läst Bertel Gripenberg eller han har läst Fellin eller... Citerar han inte från den svenska diktfloran så kan han hitta ur Bhagavad Gita till exempel, eller från den indiska filosofin. Så hade han levt idag med den mer tvångsbetonade skola vi har, där alla ska gå ut gymnasiet, så hade han säkert suttit som någon docent någonstans. Eller som en hängiven vegetarian. Eller han kanske hade varit partiordförande i det grönas parti, Miljövännerna. Så det finns... en potential här för en helt annan människa än den som framställts i massmedia. Han hade ju kvar då sin väldigt tunna hud, en väldigt genomskinlig person. Han registrerade allt vad människor sa, varje replik. Det var som ett oskrivet, man säger ingen hud, va? Det skrevs direkt i skinnet på honom. Såren stod så att säga öppna, tycker jag. Olle fortsatte att fly ur fängelset, jagas i skogarna och dömas till nya straff. Han döptes av tidningarna till Lill-Tarzan och har suttit sammanlagt 15 år i fängelse. Han är idag sjukpensionär och bor i skogen i Tumba, bara någon kilometer från det torp där bröderna växte upp. Skogen och naturen betyder mycket för mig. Jag lever ju praktiskt taget i skogen fortfarande. Fast jag är numera, de har väl alltid varit tvingad till det. Man är ju inte accepterad i samhället. Jag får ju inte ställa bussen i samhället. Jag får ju inte en bostad i samhället. Skogen är för mig livet, liksom. Utan skogen och naturen skulle inte vi finnas till heller. Jag känner samhörighet med naturen och med de vilda djuren speciellt. Alltså. Dan Anderssons romaner är för mig då ett likhetstecken med familjen Johansson och pojkarna där. Det här att inte kunna påverka sin eget öde på något sätt. Utan det är andra utanför som bestämmer hela tiden. Det är klart att man då har en väldig längtan efter frihet. Med de platser där inga spår av civilisationen fanns känner jag mig mest samhörig. I den rena atmosfären bland naturens röster gick det lätt att nå klarhet. Jag önskar jag hade varit en luftvarelse. Men kanske en gång när dimmorna skingras visar det sig att jag har varit en sån, fast jag inte upptäckte själv.